Jag ska beräkna det här, 10 upphöjt till 3 upphöjt till 2 och svara utan 10 potens. Det här då, 10 upphöjt till 3 upphöjt till 2. Det här betyder att jag har 10 upphöjt till 3 multiplicerat med 10 upphöjt till 3. Det är två stycken sådana här 10 upphöjt till 3 multiplicerat med varandra. Och 10 upphöjt till 3, det är detsamma som 1000. Så jag har 1000 gånger 1000 lika med en miljon.